jag vill hälsa er välkomna. Det är alltid lika roligt att hälsa välkommen till de medlemsmöten vi har. En hel del nya ansikten här idag. Känner jag inte alla allt, men jag är ju smart nog att titta på våra deltagarförteckningar också. Så jag tänkte sprida lite kunskap om vad Handelskammaren är för de som eventuellt då inte har riktigt 100 koll på det här. Är det någon som anser sig ha det, för de gärna kommer att byta med mig. Nej. Bra. Och det gick bra att komma hit, va? Det är ju helt tomt på stan. Vad framgångsrika polisen har varit att liksom lura bort människor någonstans. Och jag hörde dessutom så är ju inte mötet på Riksberg, utan det är uppe i Skövde på Bildhus. Så att de är någonstans har de lyckats, känns det så. Jo, som sagt, varmt välkomna till Handelskammaren. Och det är så här att vi är en medlemsorganisation. Vi ägs av 2900 företag. Vi är dessutom helt kommersiella, vilket innebär att vi inte har några bidrag någonstans ifrån. Utan vi har medlemmar som äger oss. Vi omsätter någonstans runt 85-86 miljoner, är 85 personer anställda. Medlemsavgiften som man betalar till Handelskammaren står för 17 miljoner i intäkterna. Resten tjänar vi på annat. Så vi ska leva samma liv och samma vardag som våra medlemmar gör. Vi har funnits sedan 1661, och det är ju rätt fräckt. Och grundades då efter freden i Roskilde 1658. Göteborg övergick från att vara borg till att bli handelsstad, så gick köpmännen ihop. Och så blev det trust. Handelskammare betyder egentligen slutet sällskap. Men vi försöker öppna upp rätt mycket. Men någonstans de som är med i sällskapet får komma hit på fria medlemsmöten. Mycket sånt där. Så lite grann är vi slutet sällskap. Vi har ungefär 60 medlemsmöten per år. Medlemsmöte för oss, det är någonting där man ger er som ikväll kommer hit och får lite skills, får lite kunskap om vad som händer. Allt ifrån hur en styrelseroll och en styrelseordförande ska agera till en politisk utmaning. Eller som vi kommer gå igenom här, lite hur man jobbar med marknadsföring och så vidare. Färdigheter, insikter man ska gå härifrån med och ta med sig hem och kan applicera på ett light sätt. Vill man fördjupa sig i någonting, då har vi utbildningar i många områden där man kan liksom grunda det här lite grann. Vi har ungefär 700 möten här inne. Vi jobbar mycket med tankesmedier och nätverk där människor träffas för att byta erfarenhet och kunskap med varandra. 1300 personer sitter i sådana här nätverk. Jag känner igen några av er i gänget här. Tanken är att man är 10-12 personer som träffas 5 halvdagar på ett år, byter kompetens med varandra, utmaningar och så vidare tillsammans med samtalsledare. På det sättet växer man själv som individ. Man får sitt företag att växa med den kunskap man tar till sig. Och man driver det här igenom bruttoregionalprodukten i en positiv riktning. Det är rätt, va? I en positiv riktning. Det innebär att vi får mer skattepengar in. Vilket gör att vi också får ett bättre samhälle att leva i. Det känns skönt att man kan vara med och bidra på det sättet. Så ser Handelskammaren ut. Ungefär 1300 deltagare, 85 anställda. Jag började för 15 år sedan. Då var vi 28 anställda. Så någonting gör vi väl rätt, känner vi i sammanhanget. Vi har 2 inriktningar. Den ena är att vi företräder, och det är där oftast man är medlem. Vi här inne tillsammans då producerar ju välfärd i form av att våra arbetsgivare eller om vi äger företaget betalar skatter, sociala avgifter och så vidare. Politiken fördelar ju den här välfärden. Den är med på. Ja. Och politiken, nu är det valår i år, politikens affärsidé är ju att vinna valet för 4:e år. Men det är ju inte alltid man vinner val på frågor som inte är så spännande och sexiga. Som vi kanske tycker är viktiga för att våra företag ska växa till sig. Som en järnväg till Borås. Det går man inte igång så mycket på uppe i Trollhättan och Uddevalla och så vidare. Va? Då gäller det för oss att vara med och lobba och driva de här frågorna. Så att politiken också vill motiveras. Men också ha en blåslampa som gör att de kanske tar de här investeringarna. Och då jobbar vi med infrastruktur. Helt naturligt. Kompetensförsörjningsfrågor. Allt ifrån skolan, grundskolan. Upp genom hela systemet på universitetsnivå, men också på rekrytering av talanger till Västsverige. Jag kommer komma in på det. Stadsutveckling är något så kopiöst viktigt idag. Människor flyttar ju förr till bruket. Idag flyttar man till en stad och bruket flyttar till staden. Där flyttar till människorna, de begåvade människorna finns. Gunilla, du kommer vara med på scenen här sen någonstans. Hon jobbar enbart med stadsutveckling. Industrin som tillgång. Vi producerar, vi står och driver Sverige framåt nu. Vi har Volvo, vi har en mängd industrier som faktiskt är med och bidrar väldigt mycket till vår utveckling i landet. Och naturligtvis företagsklimat. Det är nämligen så ni säkert läste i tidningen att på kommuner och sånt där är man inte så riktigt service-minded när folk ska komma och bygga. Det är förseningar i olika projekt här i Göteborg, vi bygger nya bostäder beroende på att kommunen inte funkar på ett rätt sätt. Det jobbar vi med för att företagen och näringslivet ska utvecklas.
Och där har vi många då företag, ungefär 2900, som tycker det är jätteviktigt att vi sysslar med de här frågorna runt om i Västsverige. Nu hoppar den fram där. Just det, lite projekt som vi rullar just nu, så är vi nere i Lund där vi jobbar med talangattraktion. Vi finns på plats, säljer Göteborg, säljer klusterna i Göteborg och några företag, för att vi vill att de avgångseleverna som finns i Lund, vi var i Linköping för ett tag sedan, ska flytta till Göteborg och vara med och försörja våra företag här i Göteborg på relevant kompetens. Vi gjorde nämligen en undersökning när vi gick ut och frågade studenter uppe på olika universiteten, vad känner ni till om Göteborg? Ja, spårvagnar, gröna kaniner, Liseberg och lite annat som måste gått, va? Inte de häftiga klusterna vi har ute på Lindholmen och hela vår life science-industri och så vidare. Vi vill sälja den. Vi vill sälja till Göteborg, ett sånt egentligen bra ställe att bo på med gott krogliv och att staden håller på att växa. Oerhört viktigt för att människor ska flytta hit. Vi jobbar också med att attrahera internationell talang. Det är nämligen så att i Göteborg så har vi sålt besöksnäring, vi har sålt tomter och vi har sålt att företag ska flytta hit. Men vi har inte varit ute och raggat internationell kompetens, internationella talanger. Vi vill ju ha den bästa ingenjören i telematik från Bangalore eller från São Paulo och flytta hit för att vara med och bidra till Volvo och Seniorities utveckling, eller hur? Så att här har vi skapat en portal där människor runt om i världen kan gå in och titta på hur det är att leva och bo i Göteborg. Var ska jag bo någonstans? Vad kostar ett hus? Varför grön mjölk grön? Hur söker jag uppehållstillstånd och så vidare? Och sen ligger vi också ute och jagar dem här runt om via LinkedIn och så vidare för att de ska söka sig till Göteborg. Och respektive ska naturligtvis ha ett jobb också. Det är en brist vi har idag, att man inte får det fullt ut. Så att det är ett projekt som i stort sett alla stora bolag i Göteborg är mer aktiva i. Vad vi gör mer, vi talar om för politiken. Det här är västsvenskar. Det här, varje prick där de bygger på höjden här är en västsvensk på natten. Vi behöver infrastruktur. Vi försöker förklara det för dem. Här är man på dagen, va? Och så säger vi till, ni måste bygga vägar, ni måste bygga kollektivtrafik för att det här ska fungera som ett samhälle. Vi försöker vara lite pedagogiska i de här sammanhangen. Sen har vi främjaraktiviteter, jag var inne på det tidigare. Nätverkandet är oerhört viktigt för oss. Utbildningar, ja det är klart att man måste vara duktig som vd. Vi har vds roll och ansvarutbildningar, vi har styrelseutbildningar, vi har utbildningar i internationalisering. Det är som marknaden efterfrågar. Vi är inte billigast, men vi är lite snabbare och vi är lite bättre än våra konkurrenter, tycker vi. Juridisk service, internationell konsulting. Vi försöker hjälpa världen att hitta Västsverige och Västsverige att hitta världen för att vi ska kunna göra så mycket affärer som möjligt. Det finns 14 000 handelskammarkontor runt om i världen. Alla egna juridiska personer och sådär, va. Så att är det så att man så vill ha en gummiring från St. Paulus, kan man ringa till handelskammaren så tar vi reda på vem är tillverkare och är den tillverkaren dessutom bra eller i St. Paulus. Då frågar vi vår handelskammarkompis där nere och så försöker vi hjälpa till att lösa de här affärerna. Ungefär så ser det ut. Lite grann en reps i vad handelskammaren är. Vi som jobbar har fantastiskt roligt och det brukar vara så att människor som kommer hit tycker det är roligt att komma hit. Fram till i juni månad tror jag vi hade 10 000 besökare i våra lokaler här på ett halvår. Det är helt fantastiskt att flytta hit. Framöver har vi medlemsmöten. Ni går in på hemsidan och så ser ni vad som händer framöver på handelskammaren. Ni är varmt välkomna hit för att förkovra er. Och därmed sagt så vill jag då stolt presentera Robert. Ja, säg inte efternamn, för jag tappade det nu med en gång. Ja, ja. Exakt. Tallinna Grill. Ja. Jag har ändå övat lite innan här, men jag ska inte nämna. Vi ska försöka dra över datorn också, eller hur? Ja, men jätteroligt att vara här. Väldigt härlig miljö. Att få hälsa på. Nej, syns det ju bara på min dator. Nu börjar det hända saker här. Så, eller hur? Är ni taggade? Ja. Ja, härligt. Jag heter Robert Kalnagil. Jag kommer från en kommunikationsbyrå här i stan som heter Welcome. Vi gör lite allt möjligt egentligen. Jag har till och med en bild om det här. Vi jobbar med allting från kommunikationsstrategier till coachning inom sociala medier, digitala kampanjer, event är vi väldigt starka på. Och allting inom kommunikationsområdet, och vi är ett gäng experter som tycker om att jobba tillsammans och lösa kommunikationsutmaningar. Och jag har en bakgrund inom resebranschen. Jag kommer från eller har tidigare jobbat på Skistar, Idrefjäll, Langley här i Göteborg, en lite mindre resebyrå, och Ving senast. Jag jobbade 4 år som ansvarig för sociala medier innan vi tog bort pick och pack och flyttade ner hit till Göteborg för ett år sedan.
Och jag har jobbat med influencers de ja, kanske så här 8 år eller någonting på olika sätt. Man kallar det ju bloggare först och instagrammare och så vidare. Och det har ju hänt ganska mycket inom det här och ja, ska försöka prata lite om det idag. Och hoppas att det blir liksom en bra nivå. Jag har med lite olika case som vi ska titta igenom. Låter bra? Ja. Det ser ut som att ni är på fel ställe, som ni säger, vad ska vi prata influencers? Men ni är med på att det är det vi ska prata om. Och jag kan ju visa upp några av dem. Det här tror jag inte alla, kanske några av våra kunder som vi jobbar med. Och för vissa av våra kunder så hjälper vi till med allting ifrån ax till limpa, eller om man säger. Vi gör allting ifrån event till PR och sociala medier och så vidare. Och sen har vi vissa kunder där vi hoppar in och gör bara PR eller bara event eller bara att jag sitter och coachar vd:n eller marknadschefen i sociala medier och hur man kan attrahera arbetskraft genom att jobba smart på LinkedIn och så vidare. Så att det är vi. Och det känns som att jag står med ryggen åt när jag klickar på den här. Jag ska försöka flytta den här lite bara. Och idag ska vi prata lite om influencers. Jag har några case som sagt, några som är lite större, några som är lite mindre. Det är ganska konkret, så att ni ska förhoppningsvis få med någonting om ni själva är intresserade av att börja jobba med det. Eller om ni har jobbat med det redan innan. Men jag uppmanar er att ställa frågor och kommentera och säga, ja men vi testar det här, det funkar inte alls. Eller vi gjort så här och det var succé. Okej? Okay? Mycket bra. Och några hittar lite dricka sånt, det är väldigt trevligt också. Är med? Yes. Jag har en fråga redan. Ja, oj. Ja. Kul. Kommer man dokumentation med sig? Ja, kan man få. För jag har inte hittat. Nej, men det ska vara lite avslappnat sådär. Så man ska inte behöva ta bilder och stressa sådär. Vi kan säkert... Ja, Facebook Live till exempel. Kan man kolla efter. Och sen så kan vi kanske distribuera även den här som PDF till exempel. Vi löser allt. Men om ni inte har mer frågor här så drar vi ändå igång. Och det här hittar jag nu bara precis 10 minuter innan jag stack iväg hit. Bara för att visa lite så här på kraften med det här med influencers och vad som kan hända när de börjar prata om olika saker. Therese Lindgren är ju en av Sveriges lite större influencers som man ska uttrycka sig väldigt försiktigt. Kanske den största har typ 700-800 000 följare eller något sånt där på YouTube. Och väldigt duktig person. Hon lägger ut det här på sin Instagram nu för ett tag sedan. Så skriver hon, kan inte ni vara gullungar och gå in och följa Anders nystartade företag? Och Anders tror jag är hennes kille, va, ni som? Ja. Myturn.se. Och så gör hon det och sen så... så från 2800 när hon la in det här så är det ändå 14 000 som börjar följa hans konto på Instagram. Så att ganska enkelt så här. Och det är lite sånt här som händer när influencers börjar snacka om olika saker. Och det märker man så fort någon bloggare lägger ut någon grej på sin blogg och säger, men det här var en fin inredningsgrej eller vad det är. Så går man till webbutiken och då är det alltid slutsålt. Så det finns ju en fantastisk kraft och lite det som har hänt är ju att makten har flyttat lite från liksom några få på ett sätt till att det blivit lite mer öppet och lite mer demokratiskt på ett sätt. Tack vare plattformar som sociala medier och internet i stort. Eller hur? Ja. Fantastiskt att det är en dialog här. Ett case som jag tänkte prata om är fotbollstuben som faktiskt vann pris igår kväll, tror jag det var, eller förrgår kväll, i den här 100-wattaren-tävlingen. Som vi gör eller har gjort tillsammans med Intersport. Och det är ett projekt som faktiskt pågår nu fortfarande. Och Intersport känner ni till. Fotboll vet ni också vad det är. De hade en liten utmaning i att de hade kommunicerat med... inte till de som faktiskt köpte deras skor, eller jo, kanske de som köpte dem betalade för dem, men inte de som faktiskt använde fotbollsprodukterna i sortimentet. Alltså de som drog på sig fotbollsskorna och tröjorna och så vidare. Utan de hade lagt väldigt mycket pengar på tv-annonsering, traditionell printannonsering, hårt bearbetande av kundklubben, sitter och mejlar till föräldrarna och säger nu är det fotbollssäsong, köp de här skorna från Adidas och så vidare. Men kände att det här liksom, det vet inte längre, det hände inte samma sak som det gjort innan. Man var tvungen att tänka lite nytt och hitta något annat. Ett annat sätt att prata kring produkten fotboll. Nästa utmaning var att målgruppen,
de yngre, kanske 15 till 25 sådär, som var de som använde produkterna, kände inte att inte sport var riktade sig till dem i sin kommunikation. De kände att det var liksom ingen som de var så här superintresserade av att, eller såg som ett förstahandsval när man skulle gå och köpa sina fotbollsprylar. Och det är ju dumt, såklart. Och det som också hände var att, eller det som har hänt de senaste åren, att marknaden kring fotbollsprodukter har förändrats ganska mycket. Från att det varit ett släpp per år när man släpper alla skor och det är liksom ganska så här enkla cykler på något sätt. Så har det blivit lite mer avancerat, det släpps skor hela tiden, alla vill ha det som stjärnan har, det ska vara såna stora skor med, eller med strumpor i, ni som har barn vet att det ska vara liksom väldigt speciella saker, och de kostar inte heller 799 utan kostar ju 3000 kronor för ett par skor. Så att det har liksom tagits till en lite ny nivå, och det här var någonting som man också var tvungen liksom att ta in i det hela. Vi ser vad som händer här på nästa slide. Jo. Det som vi då börjar klura kring, ja, men hur kan vi prata med de här ungdomarna direkt istället för att gå omvägen via deras föräldrar? Hur kan vi hitta en plattform som känns som talar till ungdomarna och som pratar på ett sätt med ett innehåll som passar målgruppen som vi vill stärka vårt varumärke inom? Flytta lite till den domen faktiskt, så kanske kan smitta upp igen. Och då så klurar vi kring om det här med influencers kan vara rätt väg att gå. Började researcha kring tillsammans med Splay, som är ett sånt här nätverk för influencers som har många profiler knutna till sig. Det finns några sådana i Sverige, United Screens, Splay och lite olika. Som då knyter till sig massa influencers, coachar dem, hjälper till att sälja deras liksom, utrymme i deras kanaler och så vidare och på deras Instagramkonto. Så då började vi kika på det här och vilka influencers som skulle passa och så vidare. Och lanserade då ett koncept som heter fotbollsklubben. Och det blir lite movie time här nu så att ni ska kunna... Det gick ju väldigt fort. With our press it's going to be very easy. Wanted to reach and gain likability from youth interested in soccer. The problem was that over many years they did their best to keep the target group at a distance. They had been communicating with their parents in a way that the parents liked, in newspaper, TV, and customer club. So what was our plan? Well, what was that for not? Intersport swapped push for pull, traditional media for YouTube, and created Fotbollstuben, a hub for soccer fans. With stars like Skill Twins, I Just Want to Be Cool, and Adrian from Dude to Humor. Each segment was filled with humor. Decided to trust the content and the attraction it brought. No traditional advertisement was made for the channel. Through likes, comments, and sharing, the target group themselves attracted new fans to Fotbollstuben and Intersport. After only 2 months, Fotbollstuben had already passed ICA, Sweden's biggest commercial YouTube channel. Today, the channel holds 12,519,794 views and 72,300 subscribers. And 50% of the target audience says they will shop at Intersport. With Fotbollstuben, Intersport has saved 7 million Swedish crowns compared to last year's campaign. And that's not even including their earned media value of 15.85 million. Ja, ganska maffigt, eller hur? Vi ser om det här. Jag kommer lyckas aldrig ta mig vidare här. Sådär kanske. Nu har jag liksom kollat vad som såg ut igår. Höjt siffrorna lite. 77 000 prenumeranter, det är alltså den största kommersiella kanalen idag på YouTube. Vilket är ganska häftigt. Och faktiskt lite mer än vad vi trodde att det skulle gå så snabbt och komma upp till de här nivåerna. Och just det här bytet från att köpa ganska dyr tv-annonsering och printannonsering till att gå över till och lägga pengarna istället på att producera innehåll till YouTube var en ganska rejäl
pengabesparing för inte sport. Och det är klart att det här kostar, det här liksom spar, att man sparar 8 miljoner kronor, då är det inklusive produktionen av allt innehåll, så att det är ganska fantastiskt också. Och det är klart att det kostar 200 000 kronor i månaden att rulla det här, så det är ett stort projekt. Men vi får ganska fina siffror utifrån det. Och i december, för knappt ett år sedan, så gjordes en sån brand impact-studie på det här, och 44% av de som tog del av det här innehållet, kollat på någonting på fotbollsstuven, säger att inte sport riktigt sätter dem, till skillnad från 8% när vi gjorde en sån här nollmätning innan. Och 50% säger att de som har tagit del av det kommer handla på inte sport jämfört med 15% innan. Så det är ju liksom en man har liksom svängt om lite målgruppen och blivit lite mer aktuell för en målgrupp som man förut hade väldigt svårt att nå. Ser man också att de faktiskt handlar? Alltså kan man mäta det? Eller säger de bara? De säger det och en del gör det. Sen är det ju lite svårt här, för att innehållet är ju lite mer så här utifrån målgruppen. Vad tycker de är intressant? Hur kan vi liksom koppla inte sports varumärke, bjuda på ett innehåll som är intressant för målgruppen, och på så sätt bygga varumärket inte sport. Så att tanken har aldrig varit att det ska vara någonting som direkt driver försäljning. Sen har vi gjort en del avsnitt eller liksom programserier inom kanalen som är lite mer produktorienterade. Där I Just Want To Be Cool-gänget, ni känner ju till alla de här som de nämnde, eller hur alla känner sig här i filmen. Sitter och liksom pratar om produkter på ett lite skojigt och lättsamt sätt. Så att vissa saker kan man liksom härröra till, för då gör man en kampanj samtidigt. Men inte det här att man ser att det bara helt fullt ballar in sportbutiken med ungdomar som skriker efter fotbollsskor för 3000 kronor. Men liksom en förändring i attityd och intresse gentemot intersport, vilket har varit väldigt så här, viktigt att kunna ändra positionen lite. Det var nog min fråga. Pengar. Ja, och då är väl ändå, jag är inte superinsatt i sådana här reklamdelar, men 100 wattar är väl ändå någonting som ska bygga på, det är väl ändå en av de tävlingarna som är väldigt så här att den bygger på att det har gett någon slags effektökning av någon slag, watt-effekt, eller hur? Ja. Jag tänker på innan Intersport gjorde det här, planerade de att bygga ut hela, göra en större avdelning med fotbollskläder och grejer, så att man inte bara gör det här och så finns det inte ett utbud i butiken? Eller hade man då tänkt att vi satsar, för de har ju allt, jag menar, det är skidor och det är grejer, ja, och det är sport av olika slag. Var det någon sån marknadskampanj också, att vi vill utöka butiksytan till att sälja mer fotbollsgrejer? Nej, inte vad jag har hört, utan att det var snarare att man sålde redan väldigt mycket fotboll, är väldigt duktiga på det, och man ville liksom ta en tydlig position. Man kände att man tappade snarare, och vi var tvungna att liksom återinfästa positionen som att man är väldigt, väldigt duktig inom fotbollssegmentet. Och det var lite nervöst såklart att innan det började komma ut en massa kids, som man säger så, som började producera innehåll i ens företagsnamn för Intersports ledningsgrupp, som då fick lova att de inte fick lägga sig innehållet på något sätt innan det skulle publiceras, vilket jag tror att var ganska smart, för att de hade varit ganska nervösa över och tyckte att jag kan uppskatta mycket av innehållet, men en del av innehållet fattar man inte alls, och det är uppenbart att man inte är i målgruppen. Och nu är liksom ledningsgruppen super så här laid back och bara, fotbollsstudien, inga konstigheter. Det är klart att vi alltid hade liksom varit superpositiva och det var bara superlovande, visste vi från början, men så var det ju inte riktigt kanske. Så det gäller ju att våga lite också, våga låta andra berätta historier som talar till målgrupp. Jag tänkte på butikslayout, och man kan ju inte komma in i en mossig gammal sån här butik om man ska liksom ha samma vibbar som man ser här om man jobbar med det. Så att fotboll är ju liksom ett segment av väldigt mycket, och jag vet inte riktigt hur stor andel det är i procent så där av min sportsförsäljning, men det var ju liksom inte läge att bara så här skruva om hela, utan det här är för en ganska nischad målgrupp. 15 till 25 och sånt där liksom i ålder, och det är inte den största målgruppen hos Intersport, så det här är en liten satsning inom det stora, så att det var liksom inte så här nu bara ta ut allting annat och göra en fotbollsbutik, utan en satsning på ett segment som är väldigt viktigt och som man är duktig på. Man kunde sätta en skärm av fotbollsskorna liksom.
Det har gjorts lite så här fysiska event, så de typ har gjort uppmaningar på kanalen så att nu ses vi på den här butiken på den här adressen, den platsen, och liksom, så sitter vi och signerar fotbollar och sånt där. Så det har gjorts lite sådana saker. En sak som vi också gjorde var att vi gjorde Sveriges inofficiella fotbolls-EM, och det var förra sommaren. Kan inte så mycket om fotboll. Men och då gjordes den låten. Den fick dubbelt så många visningar på YouTube, eller liksom spelningar då, jämfört med den officiella låten. Så att det går ju liksom att bygga vidare på konceptet på lite olika roliga sätt. Vi kör på. Men ni mer frågor nu eller sen är det helt okej också. Nästa jag tänkte prata om är en liten grej som vi gjorde för ett par veckor sedan för Löplabbet. Och Löplabbet känner ni också säkert till. Det är en butik som specialiseras mycket på skor och löpning och utrustning kring det. Vi hade en tes om att löpare som är lite mer initierade, sådana som hänger på Löplabbet, köper dyra löparskor, de tar varje tillfälle som finns att vara ute och springa. Ni vet att vi ställer om klockan. De flesta av er gjorde säkert det. Där man skruvar tillbaka klockan en timme, vilket då gjorde att man fick en timme gratis eller på köpet, tänkte vi så här, ja, men det är ju inte så här roligt så här, men en riktig löparnörd, de tar ju den timmen till att springa ut, eller liksom gå ut i skogen och börja springa. Sen var det en timme mitt i natten, så det var mellan 2 och 2:59 som blev klockan 2 igen. Men det vi gjorde var att vi skapade ett event som vi kallade Mörkertimmen, som gick mellan 2 och 2 då. Som inte var kopplat till en fysisk plats, utan det var någonting som vi uppmanade alla initierade löpare att vara med på, vart man än liksom befann sig i Sverige då. Och för att få lite snurr på det här så började vi kontakta det som vi ibland kallar mikroinfluencers, som kan vara lite olika storlekar, för det finns ju de här som är superstora som ni alla känner till, typ Isabella Löwengrip och Therese Lindgren och några av de här kanalerna som jag visade förut på YouTube. Och visst, det är ju så här kul om man gör samarbete med dem, men det blir på en väldigt hög nivå och kostar ganska mycket pengar, och det är väldigt liksom, det är en viss nivå på det. Det vi gjorde var att vi istället kollar på influencers eller personer som har upp till, sådana som kanske inte alltid ens ser sig själva som influencers, men sådana personer med upp till 8000 följare på Instagram i det här fallet. Vi gick igenom olika hashtags kring löpning och löpning, helt enkelt ut och springer människor. Kollade vilka konton som hade liksom en bra tyngd, som kändes som att de rimmade väl med varumärket, och frågade, hörde av oss dem och sa hej, skulle ni vara intresserade av att prata lite om det här eventet? Och sen så fick de i gengäld ett litet mörkerkit, en pannlampa och en sån här reflex. Jag tror det är precis det som hon har på sig där, Maria. Ett mörkerlöpningskit mot att de pratade om det här eventet i sina kanaler. Och såna här lite mindre personer som ändå har ganska mycket följare kan ju tycka att det är helt okej mot någon lite sån här lite lägre eller billigare betalning, om man ska säga. Så gjorde vi och fick ihop en sån här 15 stycken eller någonting som började prata om det på sina kanaler. På den hashtaggen. Jag tror att det bara var Petra som var lite större ändå. Hon är ju ganska stor inom löparkretsar. Maraton Petra. Så hon var den enda som fick liksom en betalning i form av lite pengar, på 1000 lappar. Så hon gjorde det lite större, pratade om det i sina stories och bloggade lite om det. Sen hände ju alltid såna här lite roliga grejer, som att det är någon som ser det på hennes blogg, tar det vidare och sen så börjar blogga om det själv och börjar liksom prata vidare om samma sak. Och det är det som är lite roligt med influencers, att det är, de har ju verkligen så här chansen att påverka och få saker och ting och komma i rullning och vara liksom starten på en kampanj eller de som driver olika saker. Ursäkta? Ja? Hade ni någon gräns på följare när man hittade något? Eller? På liksom lägsta antal? Ja, på lägsta till en eller annan. Nej, men vi ska gärna vara ett par tusen, känner vi, i det här projektet för att det skulle vara liksom rimligt sådär. Och den som hade flest hade 8000 följare, men någonstans kanske mellan 5 och, eller kanske 2 och 8000 tyckte vi var rimligt liksom för den här grejen. Um,
Ja, och sen så var ju helt sjukt faktiskt. Folk var ute och sprang mellan 02 och 02. Det är ju lite sjukt. Jag var så här, när våra kreatörer som liksom kom på idén och kom fram med det här. Jag var faktiskt en av dem som sågade och sa så här, det här kommer aldrig hända. Det kommer vara en så dålig idé. Det är inte första gången som jag har fel när det gäller sånt i och för sig. Men folk var faktiskt ute och liksom så här, bara en som lade ut en story om ja, jag tog med mig familjen ut och så är det en stackars barn som är ute och springer. Två liksom. Hon och hennes man var med och sådär. Så folk var verkligen ute och sprang och la upp till sina stories och taggade löplabbet och mörkertimmen. Och det vi gjorde, vi hade faktiskt en av våra engagerade kollegor satte klockan 02. Och gick upp och liksom postade något sådant inlägg på löplabbets konto. Och repostade en del av dem. Så att när de var uppe och både på natten och dagen efter så satt vi och repostade deras stories. Och liksom taggade sig. Och tack för att ni var ute och sprang. Det är bra att tillsammans så är vi ute och liksom möter mörkret. Och sen såklart så skrev vi till alla som hade nämnt oss. Och försökte lyfta upp dem så mycket som möjligt. Och det här är ju inte influencers så, utan det här är snarare personer som bara tyckte att det här lät som ett kul event. Jag är ute och springer och så har de kanske 200 följare eller någonting. Men det är ju kul att ge dem och känna att de är en del av det. Så vi gav våran plattform med vårat konto som har, jag kommer inte ihåg hur många följare som löplabbet har dem. Men att man låter företagets plattform bli liksom deras plattform. Att de känner att de är en del av grejen. De här inläggen. Nej, jag vet inte, nu ser vi för inte hela inläggen. Nej, men då var det där. De ska ju vara reklammärkta. Det vet inte jag hur hon har gjort det. Men det är klart att det alltid ska vara uppmärkt om det är ett annonssamarbete. Och nu finns det ju på Instagram så finns det ju, det står ju betalt samarbete längst upp. Så ska de tagga. Och då ska de tagga löplappets konto så att det godkänns från oss. Att vi... Men nu har inte hon gjort det, det är ju såklart fel. För det ska man göra. Och nu när det dessutom är mycket enklare att göra det så är det ju givet att man ska göra det. Och så tycker jag att så... Ja, det tror jag. Absolut. Men det är självklart att man, apropå det här, det är klart att man ska alltid vara öppen. Alltså det ska inte vara liksom någon så här fake, alltså man ska inte låtsas att man inte är betald eller så, utan det ska alltid vara helt öppet, för det är ju inte någon slags, det är viktigt med transparens, det ska inte vara någon som känner sig lurad i att man är med på någonting. Och lite om några av de lärdomarna som fick med oss från det här projektet var att det finns något väldigt starkt när man kan hitta initiativ. För det är en sak att komma till någon och säga, hej, kan du prata om våran, jag ska inte säga tandkräm, för det jobbar vi också med. Men, och kan du prata om den här och liksom säga att det är en bra tandkräm och personligen inte har någonting med det att göra egentligen annars. Så blir det något mycket starkare när det är samarbete med såna här initierade personer som verkligen brinner för sporten och att vara ute och löpa. Och har väldigt nära till att liksom känna med hela grejen. Så blir det mycket starkare. Så många av de här personerna, de hörde av sig efter och sa, gud vad kul, säg till om ni har mer sådana här grejer, det här är jätteroligt och vi vill gärna hålla på med mer sådana här saker. Så att det är liksom där vi nu håller vi på att prata om, men hur kan vi ta vidare de här som vi fick med oss i kampanjen, de som var supernöjda, tyckte det var jättekul, hur kan vi ta vidare det, hur kan vi knyta dem ännu närmare till löplabbet och löplabbets mission, och kanske vi kan ha dem som liksom några ambassadörer på något sätt, ska de vara med i ett advisory board där de liksom deltar i typ produktutveckling eller idéer kring butiker och så vidare. I kontakten med influencers, man ska ju aldrig vara rädd att vara väldigt personlig i min erfarenhet. Det funkar väldigt bra när man, det får inte vara här lite stolpiga företagsgrejer, utan man får gärna vara ganska personlig och hålla det på liksom en trevlig nivå. Och sen så tycker jag att det är väldigt bra när man själv, för det är inte alltid. Ibland är det ju man själv som äger plattformen. Ni har ju mera företag och organisationer, ganska stora plattformar själva. Då kan man kanske vara den som istället lyfter upp andra personer, både influencers och andra, till att ni har plattformen, men de kan hjälpa till att skapa innehåll på olika sätt.
och Gunnar Blädostad. Egentligen skulle vi ha haft med oss en kvinna som heter Johanne Gabrielsson som jobbar som marknadschef på Frönda Torg. Så hon skulle ha med och pratat om den här grejen. Men nu ska jag försöka göra det och hennes vägnar. Hon blev lite rädd för trafiken och stannade hemma, precis som de här personerna som skulle se ut. Frönda Torg är en av våra kunder. Där vi hjälper dem med lite PR och sociala medier. Uppdraget som vi fick kring det här var att de vill gärna testa på nya saker inom sociala medier och digitalt sådär överlag. Och det som de kom till oss i den här, det är väldigt litet uppdrag egentligen. Men de känner att de vill göra någonting mellan sina lite större kampanjer som de har när de kör liksom julkampanj, höstkampanj och så vidare. Så vill de göra något mindre grej kopplat till någonting som är relevant för torget som ändå driver trafik, besökare, fottrafik till torget. Och vi ville hitta ett tema då som där vi kunde låta en influencer vara talespersonen för det här innehållet. Så det vi gjorde var att vi gjorde ett samarbete med familjen Reinhold, fru Reinhold som bor utanför Göteborg. Där de då fick ett presentkort på att komma och handla på Frölunda Torg. Mot att de då gjorde två stycken filmer och pratade om det här i sina kanaler. Och hon gjorde en väldigt ambitiös. Vi får inte kolla på hela 16 minuter. Men ni förstår. Hon tog med sin familj till Frölunda Torg och temat var skolstart. Så det här publicerades ett par veckor innan skolorna drog igång i Göteborg. Så tanken var att man skulle visa upp bredden med Frölunda Torg och att man här kan, på torget kan hitta allting som man behöver inför sin skolstart och ha en trevlig dag tillsammans med familjen. Och nu ser man inte hur många visningar det här klippet hade, eller ser man det på? Jag tror det är över 100 000 visningar på det här klippet. Och sen så gjorde hon en så kallad hål, hennes dotter, Hailey. Och en hål vet ni också vad det är, hur? Det är ju när man kommer hem, har varit på shoppingresa helst, men funkar också när man har varit på Frölunda Torg. Och så tar man upp sina kassar och börjar plocka upp alla saker och visar upp vad det är för någonting man har köpt. Så att ni kan ju gå hem och göra en hål sen om ni har varit på shoppingtripp. Ja, ni förstår konceptet. Extremt stor grej på YouTube att man gör håls. Främst tjejer, unga tjejer som sitter och liksom, när de har varit iväg på shoppingresor, det kan vara till Ullared eller till London, ni förstår, eller bredden på det. Och sen så sitter man då och pratar lite om vad man har shoppat och hur det kan matchas och så vidare. Men jag vill få den här mamma. Ja. Perfekt, någon drar med dig då till där. Vad är det för åldergrupp? För hon pratar ju, det är ju mycket så här familjeliv, så här hittar vi på runt omkring Göteborg. Så det, hennes målgrupp är ändå ganska, alltså de som är lite i samma stil som henne. Men sen är det ganska många barn och det märker man i kommentarerna. Det är lite sådana här lite roligt stavade kommentarer ibland som tycker att det är kul med typ Hailey, hennes dotter och Chloe. Så att de sitter liksom och kommenterar och skriver om det. Så att säga att kanske 50% är liksom barn och 50% är mer i liksom de som kanske faktiskt är den som når ner till gaspedalen och kan köra bilen till Frölunda Torg. Hur många tusen pratar man med i den som har pengarna, 50%? Det var någonting som jag drog till mig nu, att det skulle vara 50%. Så vi har inte gjort någon. Det här var ett superenkelt projekt. Vi drog ihop det på en vecka och vi tycker att hon är ändå en person som pratar om saker som känns intressanta för målgruppen och som ja, men kändes bra för det här projektet. Men det är klart att man generellt sett på YouTube så är det en ganska ung målgrupp. Även om det börjar förändras och det kommer förändras väldigt mycket de närmaste åren. När mer och mer flyttas över till YouTube och det börjar bli, liksom skapas mer och mer innehåll som kanske passar andra målgrupper än de allra yngsta.
en fråga om barn, höll jag på att säga. Du som ändå jobbar med det och lite bredare fråga då. I radioreklam har man ofta barn. Nu var det någon Fiat Uno eller Punto eller vad det nu är. Så är det alltid barn som läser upp att den här bilen är jättebra. Nu har vi barn här som kanske används som också marknadsför grejer. Är det någonting, tilltalar det människor att det är barn som är där? Lyssnar man mer då? Eller? Är det något du har, är det något man har gjort någon utredning på? Barnröster skulle gå. Ja, barnröster eller barn det här att för det är ju inte barnen som går och handlar på föräldrarna tar det, det är föräldrarna som handlar på barnen. Men man använder barnen då för att som influencers nästan för att få föräldrarna att gå dit. Och då måste ju föräldrarna på något sätt attraheras av att det är barnen som säger något. Är du förstår vad jag menar? Ja, jag förstår det. Jennifer heter hon, Reinhold, hon har väldigt mycket i sina barn med sig. Det är ju väldigt olika mellan olika. En del som har barn och som inte har barn lyfter inte upp sina barn så jättemycket. Och en del gör det mer än andra. Och hon är en sån som inkluderar sina barn och sin man ganska mycket i det. Och de kallar sig familjen Reinhold så att de är liksom, pratar mycket liksom, från familjen. Men jag menar mer att eftersom jag har hört det så många gånger, det är många, mycket radioreklam med barn. Håller ni med mig eller? Men det är väl mer att barnen ska gå hem och berätta till sina föräldrar, att barnen ska tilltala sig att andra barn säger saker. Är det så? Det hem. Ja, så kanske det. Det finns ju bland annat en radioreklam där det gäller att sänka farten utanför skolor som ändras från en vuxenröst till en barnröst för att det ska ge till det. Den är ju jättebra, för den har jag hajat till på. Ja, det handlar också om att skapa variation. Ja, det är om du bara vuxenröster, bara mansröster som traditionellt sett var väldigt mycket radioreklam förut. Lugna, varma röster som pratade bort till en produkt så lyssnar man till slut inte. Det var inte för mycket. Barnen skapar ju en breakit. Hon bara lyfter, eller höjer, spetsar öronen. Ja. Ja, spännande fråga. Just i det här projektet har vi inte reflekterat. Nej, jag menar, det finns ett, någonting sån där, någon utredning kring detta, det var det jag menar. Ja. Smart men av att använda barn. Ja, spännande. Vi gör liksom AB-tester och testar liksom den traditionella mansrösten mot en barn. Det är vad som ger mest klick. Nu håller jag på att spola här. Yes, och sen så pratar de om sina andra kanaler och sådär. Och filmerna fick ju 200 000 visningar och det här fick nästan 10 000 visningar. Så väldigt så här enkelt samman. Och det är lite roligt att jobba med såna personer som händer då, som är extremt snabba. Så här, vi tog kontakt, började prata med henne. Vi hade ju i och för sig jobbat med henne i ett annat projekt innan, så vi kände varandra lite grann. Men att de är extremt proffsiga och det går så snabbt och enkelt att få till någonting bra. Och de förstår precis vad det är vi menar, många av dem. Och likadant när vi pratar med fotbollstypen gänget och vi kommer liksom med någon idé så att skulle man kunna göra så här. De är extremt duktiga på att anpassa det till sin egen kanal och hur deras målgrupp skulle ta till sig innehållet och hur man gör det på bästa sätt. Här fick de ett presentkort på Frölunda Torg på ett par tusen kronor. Så ganska billigt för Frölunda Torg skulle jag säga. Så kan det vara. 30 000 följare. Ja, fantastiskt. Och så är det väl i och för sig att man, så här, man växer lite med sin följarskara. Och det är klart att man ska ju också vara, våga och kunna ta betalt. Det är ju ganska kraftfulla målgrupper som de sitter på många. Och det sista, det ligger till i tid egentligen här. Jättebra som är att jag kör en sista grej och så är det liksom klart. Okej, bra. Den sista grejen jag tänkte prata om är ett projekt som vi gjort faktiskt tillsammans med Handelskammaren och Skolverket som heter Svensk gymnasielärling. Ett projekt som handlar om att man ska som gymnasieelev då läsa 50% på skolan, mer teori eller på plats på skolan. Och 50% på en arbetsplats där man då blir anställd som en lärling och får lön för den tiden man spenderar där. Och tanken är ju då att man ska kunna få ett skutt ut i arbetslivet som förenklas genom kontakter och faktiskt praktisk kunskap. Nu är det polisbil här, nu börjar det hända saker i Göteborg. Och det är jättespännande, det är ett väldigt roligt projekt för att det känns som att man bidrar till någonting väldigt bra. Så jag tyckte det var väldigt roligt att jobba med det här.
Och tanken är ju då att liksom både hitta bra kompetens till, till industrin och till offentlig sektor och så vidare. Men också att man ger de ungdomarna som hoppar på det här väldigt bra förutsättningar i arbetslivet. Väldigt enkelt att läsa upp till, till högskolebehörighet om man vill läsa vidare. Så har ni barn i gymnasieåldern så är gymnasielärlingsprogram väldigt spännande. Och det som vi på Welcome gjorde då var att vi tog fram hela, hela konceptet. Det var Carl Bennett och Olof Persson som var liksom initiativtagare till hela idén kring att, att ta tag i det här med gymnasielärlingar. Och det var väl egentligen, var det Jon Björklund som, liksom, nu är man ju på handelskammaren här, det är många som kan sånt här. Men som tog lite initiativet till, till det tror jag. Så det vi gjorde då var att vi, vi skapade ett koncept kring det. Skolverket hittade skolorna som skulle vara med och handelskammaren har hittat företagen som ska hjälpa till, alltså där man då blir anställd som lärling. Så att det har varit ett ganska spännande projekt med liksom både en offentlig aktör och handelskammaren. Och för att liksom lite lansera det här och komma igång med det här så, så funderar vi också på men hur kan vi hitta till ungdomarna, hur kan vi få dem att lyssna och ta del av det här och börja tänka på att, att en lärlingsanställning eller en utbildning inom det här som sättet att utbilda sig är aktuellt för dem. Och då så kollade vi på YouTube och olika influencers som hade målgrupp som bestod både av eller ganska så här 50-50 kvinnor eller flickor och pojkar och ja, ändå liksom passade in i konceptet, kunde relatera till det själv, inte vara liksom för långt ifrån gymnasiet själv. Då hittade vi Simon Lucetti som ni kanske inte känner till eller känner till som då fick uppdraget att i 4 filmer på sin YouTube-kanal prata om svensk gymnasielärling. Vi kom till honom med en brief och sa det här är ungefär liksom vad det går ut på. Man får lön, man får liksom en liten fast forward in i arbetslivet genom kontakter och arbetslivserfarenhet och de liksom fördelarna som finns med gymnasielärlingskonceptet. Och då sa han, ja, det låter spännande. Så här tror jag att man skulle kunna tolka det så att det kan passa min målgrupp på min kanal. Och så gjorde han då 4 filmer på olika teman. Någon hette typ såhär, sexjobb du inte trodde fanns. Typ sådär. Och du har hittat jobb som är väldigt konstiga. Som man kan bli på något sätt om man läser den här utbildningen. Det var faktiskt Skolverket, han som är liksom lärlingsansvarig, som hittade på massor av konstiga titlar som var såhär, jättekonstiga. Som han då liksom hittade på och spann och gjorde ett, en film kring. Men det började med att han helt tyst pratade om. Var det för att jag sänkte ljudet förut? Det var så bra tills. Jag tror det bara är att jag lyckas sänka YouTube-ljudet. Eller? Kan man göra så? Är det så enkelt? Och som ni kan säga i titeln så är dagens video i samarbete med Svensk gymnasielärling. Och vad fan är då det? Tänk på då. Jo, det ska jag berätta för dig. Svensk gymnasielärling är nämligen en ny typ av utbildning som man kan gå i gymnasiet. Där man går halva tiden i skolan och i andra halva tiden så jobbar man. Ja, det betyder jag med hela den här. Ni förstår grejen. Han pratade väldigt fort. Och gjorde liksom sin personliga touch på hur han berättade för hans följare, känner honom, vet vem han är. Och så berättar han, ja men det här med utbildning i gymnasiet, hur funderade jag själv kring det valet och hur kan jag liksom relatera till det? Och så gjorde han film, det här var liksom startfilmen på det. Och sen så gick han, gjorde han flera liksom lite olika videos på det här. Och då säger ju, får vi liksom en så här lite så här uppskattat så här många visningar ungefär tror vi per klipp. Men sen så lyckas han göra en rolig twist på den här, jag tror det var den här sexjobb som du inte trodde fanns.
som hade en rolig startbild och lite roligt tema, så den fick liksom fyra gånger den antalet visningar som man trodde. Så att vi gav väldigt mycket frihet till Simon i det här fallet att visa upp, eller liksom göra det på sitt sätt. Och det är väl lite en av vinningarna. Ofta när man jobbar med influencers, när jag jobbar på Ving, så hade vi tillräckligt mycket folk som hörde av oss till oss för att de ville ha gratisresor, härligt, åka till värmen, mot att de då bloggar lite om det eller lägger upp någon bild eller lägger upp någon film så på YouTube. Och jag har jobbat mycket med press och sånt förut, tagit hand om pressresor när jag jobbat i fjällen. Och lite samma sätt har jag tänkt när vi jobbat med influencers också, att man ger kanske en rabatt i det fallet på en resa, men inte ställer så jättemycket krav kring hur det ska göras. Kanske ibland säger något så här många ska publiceras, men inte så mycket att man styr innehållet, utan att man låter produkten tala för sig själv och låter dem liksom tolka den och lyfta upp de sakerna som de tycker är bra med, istället för att jag säger så här: ni måste prova buffén onsdagar, då är det grillbuffé på Sanning Calabona Beach på Mallorca, utan att man liksom låter dem tolka på sitt sätt, och har man då en tillräckligt bra produkt så kommer det förhoppningsvis fram. Och sen så förstår ju ni alla att ingen kommer ju skriva någonting dåligt, för att då kommer de inte få åka på en resa nästa år, om man ska vara lite cynisk. Men några lärdomar som kanske stämmer in på många av de här egentligen, att influencern är ju den som känner sin målgrupp bäst, så man ska lyssna på dem när det handlar om att skapa innehållet. Och att ändå blanda in dem så tid som möjligt. Man sätter målet kring det här är det hållet vi vill uppnå, det här är det vi vill få fram till projektet. Men att man låter dem vara med och skapa och vara kreativa, för det tycker de är väldigt roligt. Och sen såklart våga testa mycket, för att man vet inte riktigt hur det kommer bli. Det är gjort från lite så att det kan gå åt alla håll, ni förstår. Jag märkte att ni gillar att prata. Vi ska göra en liten sån här mini-grejer, tänkte jag. Olof har bett mig att få igång er ännu mer här. Så jag tänkte att ni får sitta bara två och två, eller liksom i de grupperna som sitter. Eller vänd er om, så kan ni hugga någon som ni inte sitter och pratar med dagligen. Och fundera lite på det här. Jobbar du med, det är ju en väldigt ja eller nej-fråga då i och för sig. Men ändå att ni klurar lite kring det här. Är det här någonting för oss? Är det någonting, har vi jobbat med det här? Har ni något kul case eller någon grej som ni kanske vill berätta en minut om? Så att snacka lite, vänd er om, ni som känner varandra, och liksom vänd er om stället där. Jag vet inte.
något spännande, något speciellt. Tänker jag att vi ska göra en YouTube-kanal kring någonting. Eller ett Instagram. Eller något samarbete. Något som... Vad pratar ni om? Det lät ju som att ni pratade en del, nämligen. Men du sa avtalen då, så att ni har ganska så här uppstyrt? Nej, det har väldigt dåliga avtal, skulle jag vilja säga. Okay. Okej, repliken är alltså att om man bara skickar om S-tecken och andra ridprodukter, så kan man inte kräva någonting tillbaka, utan man måste liksom säga att det här har vi kommit överens om och det här är... Absolut, alltså det är ju som en betalning i form av någonting. Då måste du skatta för det, och då kan det bli ganska dyrt. Så när du skickar iväg väldigt många tecken, som egentligen kostar det ganska mycket, och de gör någonting, alltså de kan inte ställa ett enda krav, så det är bättre att inte skicka de här. Så tar du kontakt typ med oss eller någon annan som jobbar med influencer som kan hitta den som är rätt för dig. Så lägger du alla de pengarna på kanske en bra eller två bra. Men det, för det har ju gått från att vara ganska så här oreglerat under åren. Liksom. När jag började jobba med det här så var det ju väldigt så här. Man hör av sig och sen så delar man lite och sen så är det bra. Till att det har blivit liksom något som blivit extremt stort. Det är väldigt mycket pengar som rullar igenom det. Och därför finns det ett behov för typ Instagram och Facebook och de här. Att de vill gärna känna en del av kakan, tänker jag också. De lyfter upp så att det blir tydligare märkt att det är annonsmärkt på något sätt. Vilket det ska vara enligt svensk lag. Och sen så oklart om det då i och för sig duger med de här sponsrade inlägg och så vidare som det står på Instagram. Jag kan säga, jag hörde från Konsumentverket senast förra veckan att man ska skriva då, det spelar ingen roll om det står annons eller sponsrat eller ad, kan man skriva om det, man skriver på engelska, men det ska vara den första hashtaggen man använder. Det ska vara först i inlägget. Först i inlägget, men det ska vara första hashtaggen, sa hon på Konsumentverket. Det första som står i ett inlägg på Instagram ska vara det. Ja, men det hon sa också i hashtaggen så skulle det vara först. Och sen så att det kom det här sponsorer, kom ju att Federal Trade Commissioner hade stort case i USA. Så de krävde ju det av Instagram och Facebook att de skulle lägga in det direkt in i, så att man kunde då använda det om man ville. Ja. Någon annan som har en framgång så är det, eller icke framgång, vet jag. Ja, men intressant. Det är bara sista jag tänkte skicka med er. Hur vi brukar tänka när vi jobbar med det här är såklart att man börjar med, som i all kommunikation, att man identifierar sin målgrupp och vilka det är man vill nå. Försöker hitta någon som förhoppningsvis stämmer överens med den målgruppen. De som har de följarna som man helt enkelt vill prata med. Men också att de passar ditt varumärke, att de känns ok för er. För det finns ju en del som
men som kanske inte, vi pratar mycket om det här med Bovinge, att man vill hitta de personerna som ändå var, kändes Ving i sitt sätt att prata och familjära, trevliga, schyssta på alla sätt. För att de blir ju på ett sätt lite som ambassadör för varumärket om det kommer fram eller om man förstår att de har fått betalt av Ving för att göra det här. Och då känns det ju som att då vill man liksom ha schyssta personer som gör det på rätt sätt. Och det är klart, vi har också varit med om ett par case där det har blivit fel för att någon inte riktigt har gjort sin research, någon byrå eller någon marknadsavdelning som inte har kollat hur den här personen har betett sig tidigare. Vilket såklart är alltid väldigt viktigt att tänka på också, så man riskeliminerar lite från början. Men sen lär känna dem är bra genom att följa dem, för att förstå man lite på vilket sätt de brukar prata. Och sen ger stor frihet i skapandet så att de känner att de är med och brinner lite mer för projektet, och då brukar det bli mycket bättre än om det är väldigt så här styrt och mallat. Ja, hörni. Ja. Ska vi börja här längst fram? Vad säger du om de största influenserna idag? Alltså Isabella Löfven, de här stora tjejerna. Är de fortfarande intressanta? Eller hafsar de bara genom samarbetena? På ett sätt, alltså när man själv följer dem kan man känna sig bara shit. Men det är liksom, det känns som att det är ett nytt modevarumärke varje dag. Det är en ny liksom resenarkör varje månad och så vidare. Det känns väldigt så här att de bara hoppar omkring. Men samtidigt som när man ser vilken effekt det ger så kan man ju fortfarande tycka att det funkar. Och det finns ju till exempel Naked som sitter, vi pratade lite om det kort här innan. Klädvarumärket sitter i Göteborg, de har ju 10 personer som bara jobbar med influencers. Som bara sitter och köttar influencers på olika marknader och liksom pratar med, kontakter. Och de följer upp allting liksom in i minsta detalj på kampanjkod. Och då får man ju direkt tillbaka, men hur mycket av pengar har vi tjänat på den här influencern, och tjänar man bra med pengar så att det liksom går runt, då fortsätter man samarbetet, och annars så avbryter man det. Så att, och de jobbar ju med några av de största till exempel. Så att, och det är klart att det kostar väldigt mycket pengar, men det blir väldigt enkelt när man har till exempel e-handel där man kan räkna hem allting snabbt och man kan se att det faktiskt funkar. Så att det absolut kan funka, men det beror nog helt på vem man gör. Men det känns ju, på ett sätt känns det ju roligare att jobba med några influencers som man tycker känns lite extra oss eller vårt varumärke, att man jobbar med dem över längre tid än att man bara så här köper liksom så här massa slottar i någon slags Instagramflöde och bara försöker driva så mycket trafik som möjligt inom 24 timmar. Du kommer stanna kvar då också, så att du kommer kunna ställa ja, frågan. Absolut. Men vi har en fråga. Ja, jag undrar om du eller ni på Welcome har använt influencers i business to business marknadsföring? Eller är det bara business to consumer som funkar? Nej, jag tror inte vi har något supertydligt case. Jag var med och arrangerade en konferens där vi liksom tog fram personer på LinkedIn och då kollade vi bara på LinkedIn. Sådana som har stor följarskara och mycket inflytande på LinkedIn. Sådana som får inlägg, som får liksom väldigt mycket spridning. Så kontaktade vi dem och liksom gjorde ett samarbete kring den här konferensen. Att de fick då komma på konferensen mot att de pratade om det på olika sätt och liksom skapa innehåll kring det. Så att jag tror absolut att det kan funka på lite beroende på, men absolut business to business tror jag också kan funka. Storhushåll kan restaurang funka med kocka till exempel. För det är, på något sätt blir det så här väldigt tydligt, det är väldigt så här tydliga nischer liksom. Vissa har väldigt stort inflytande i en väldigt nischad grupp, och det här kan ju också vara när man pratar influencers. Det kan ju också vara typ en administratör av en väldigt stor Facebook-sida kan ju på ett sätt vara en influencer, för den kan vara en målgrupp som är väldigt intressant för en nischad intresse eller geografi. Så då kan det vara intressant att börja prata med liksom de som äger liksom en stor målgrupp på det sättet och använda dem på något sätt. Har ni några tips på hur man ska hitta influencers? Finns många. Och det finns verktyg som säljs också. Det är sådana som har avsett oss hela tiden. Försöker sälja så att man ska prenumerera på dem, så har de databaser där man kan sitta och söka på olika taggar och sådär. Men vi brukar göra det manuellt eller genom att vi har koll själva liksom. Så att, men typ sitta på Instagram och så här följa olika hashtags. Prata med någon. De flesta, om liksom, man ska prata med träning till exempel, då kan vi gå till några av våra kollegor som är ute och springer mycket och har koll på det. Och då så säger de, ja men ni ska kolla på de här 3 personerna. Så kan vi kolla med dem och så kollar vi med deras nätverk. Så oftast går det ändå ganska enkelt när man liksom börjar titta sig fram i olika nätverk. Sådär. Ja, jag kommer absolut vara kvar här, så man får jättegärna prata med mig efteråt. Sådär. Nu ska Olof säga några välvalda. Ja, men det är en applåd, tycker jag.
så jättemycket. Det som